Johan Bandstock har berättat att det idag är det sommarlov. Vilket är mycket bra för mig. Här har jag ju bänken. En jättefin balkong har jag ju, tycker jag. Det ser ut så här. Fint. Och så skulle jag vilja sen ikväll skulle jag vilja gå ut och visa den mäktigaste platsen i världen. Skuggornas zon! Eller vad det ska kallas. Skuggornas. Mörkrets skuggutrymme. Kvällens skuggutrymme. Det ska vara en bra idé. Kvällens skuggutrymme. Alltså. Kvällens skuggutrymme ligger där nere. Men om det inte ser så skuggigt ut så ska du få se hur det är ikväll. Då är det ungefär som det ser ut i Gällivare mitt i vintern. Så ser det ut där. Det är alldeles becksvart där nere på kvällen. Och där borta är det ljust. Där står det jättebländande sol. Solen lågt. Jag avskyr sol. Där borta är ju skuggsidan, kvällens skuggsida. Eller vad var det nu jag sa? Ja, vi får se vad den hette. Jag glömde bort det. Jag får se hur det blev när jag kollar på filmen sen. Ja, men det behöver vi inte tänka på nu. Därför att jag ska göra en annan grej. Det här verkar tyvärr inte gå. Men. Vad är det här då? En enkrona. Nu slänger jag av den. Flinta. Min sten. Och för att vi ska sluta hålla på så där, så tycker jag att vi gör så här. Jag löser det här. Skiter vi i den. Det gör vi faktiskt så. Men. Då ses vi i en annan film. Förhoppningsvis. Den här stenen är mycket värdefull för mig. Tappar man den i golvet en gång till. Kommer. Jag inte att kunna gå till. Skuggan fler gånger. Så vi får se till att aldrig någonsin tappar den i golvet.